Det värsta svar på spörsmålet, men grejt. Jo, det är det. Oh, see you later. Borderland land. Hon var skudd där. Så crisp. Au, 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 au. Gå, vad fan är det? 2 stycken. Teamet är shit på det. Shit på det, teamet. I mörka. Så spelade du med, okej. Vi spelade en del Borderlands 2. Teamet! Shit, han! Jag var psycho då. Åh, du är trist. Ja, så fick jag inte. Kan man vara? Nej, det är det jag ska se nu. No, han var så till level 25. Det var lika för jag fick den här... Den här sista skill där kan bli en sån mega psycho. Eller vad kan man heta? Ja. Ja, jag har alltid önskat att bli till det. Och jag var så... Oj, vilken så klubb. Ja, du kan liksom bli till de här giga-psycho-duvna. Du transformerar dig omkring. Jag vet. Jag vet inte hur det funkar, men det funkar. Vad riskigt det är, då ska du utgå den. Riktigt snöre och psycho. Jag vill kunna allt denna mappen här. Jag får också lägga upp bak i med dem grejer. Somebody please help. Men jo, jag har en Metromancer level 9. Och så har jag den här psycho med level 13. Close enough. Kom med dig då, Espen. Först är du en gun circle som 14 eller 12 eller något sånt. Jag kan checka shot. Ja, det. Vi spelte ju igenom. Bitch, kan du gå din väg? Oh. Nej, nej, vänt. Jag spelte Commando alene och så spelte jag Psycho med dig. Det var sån va? Men jag gillar väl Nive som med Macromancer. Kanske var det bara att gå över på hoten. Jag tror han hade du lead. Nej, var så du Macromancer nu? Det var jag Psycho. Nej, du ska inte. Ja, du går och ser. Du ser det som en som... Han är mest synlig av 13 och 14 liksom. Ja. Det mest bullshit i historien tror jag faktiskt har vært skjedd. Hør nå. Jeg stod Emil på første hodet, sant? Han ligger på bakken. Sånn, så jeg bare, åja, jeg har han her uansett hva. Hiver han en ned, og da flytter han hodet sånn en halv millimeter. Og jeg bare... Hæ? Det var bare at du er helt nøyaktig når jeg faen meg skal døde og skyte. Men jeg tar også og går og fikser nesten, men... Kos dere. Jeg gjør det. Men ja, är du på Borderlands? Ja, det är det. Wake up the dog shit, så jag bara... Ah, rip clap trap. Trots man av som klipp den. Nej, jag gick in i doen och så teleporterade doen att han ser. Ja. Ja, jag går tillbaka. Du-du-du-du. Oh boy, my commander aches and... aches the least. So I'm a psycho Leroy Jenkins. And then will Espen Olsenberg in the Borderlands. I invite you to my game. Skal du? Nei. Joiner, ja? Salom. Jeg ser til en lovende screen i sånne 20 sekunder. For creating an online session, okay? Yeah. Level 19 guns. Ah, I feel them. Should we love? Yeah. Or no grounds? So. From where I sat it. Ah. Three counts. Ah, three counts. On the shaft. Ah. Craft. Det er en ny sak. Skulle det være den nesten? Hva bytet du av?